Ja, jag filmar så ni kan berätta något. Nej, jag kan inte berätta. Eller säga något. Vad heter ni då? Vi börjar med damen. Minni Hedlund och? Va? Ska vi säga Rolf? Rolf, har du ingen namnlapp idag? Förlåt? Har du ingen namnlapp idag? Nej, jo det har jag. Här i fickan. Hej! Hur går det här då? Jag får filma här. Jag vet inte. Det måste köras med kallvattnet som hinner kyla ner så den luften. Han pumpar ju, och då hade vi behövt nytta av båda pumpningen.